vi har konstaterat att SQL injections är något otrevligt som vi helst inte vill veta av. Det är ju liksom avklarat redan nu, men naturligtvis så finns det saker vi kan göra för att skydda oss mot SQL injections. Så jag tänkte vi skulle ta och kika lite grann på olika sätt vi kan använda oss av för att försvåra problemet med SQL injections lite grann, och vi ska komma fram till hur vi helt enkelt kan förhindra SQL injections. SQL injections är ett problem inom webbranschen som har följt med oss ganska länge. Så inte helt chockerande så har man då uppfunnit väldigt bra sätt att ta hand om SQL injections. Ber om ursäkt för den ytterst normala bilden, men jag tycker den här fungerar ganska bra här. Just discover prepare statements in PHP. Så där, prepare statements då, det ska vi ta och kika på vad det är för någonting. Ett prepared statement, vi ska kolla på kod hur man gör det alldeles strax, men ett prepared statement handlar i grunden om att förbereda för en SQL-fråga. Vi lämnar en del värden i den här frågan helt ospecificerade, och vi lämnar dem som parametrar helt enkelt märkta med ett frågetecken. Till exempel select stjärna from users where username är lika med frågetecken. And password är lika med frågetecken också för den sakens skull. Så vi lämnar platserna som frågetecken där variabler ska matas in. Vi förbereder frågan där. Det databasen nu gör är att helt enkelt analysera, sammanställa, sökoptimera den här SQL-mallen och lagrar resultatet. Den sparar aldrig resultatet liksom, men den raglar det. Den exekverar aldrig grejen, men den ser till att liksom lägga det på minnet så att säga. När vi kommer fram till fasen där det ska exekveras, då binder vi ihop inputen från formuläret med SQL-frågan. Och i det fallet, då kan vi inte skicka med fulkommandon eller någonting sånt där. Vi bindar resultatet till dessa frågetecken för att på det sättet bli av med allt vad SQL injections kan tänkas heta. Om vi tar och kikar på hur det kan tänkas se ut i POP, så gör vi en ny databaskoppling på första raden, inget konstigt. Sedan gör vi ett statement som kör en prepare på mitt SQL-uttryck, och då har jag, som ni ser där pilarna går ner, lagt frågetecken. Fram min laserpekare. Jag har frågetecken där. User ID är lika med frågetecken. Och kategorin är ett frågetecken. Det där är mitt prepared statement. Jag lämnar allting som frågetecken där user input ska komma. Sen kommer jag till nästa steg där jag bindar parametrarna. II betyder integer och integer. Det är alltså två stycken integers som ska bindas här. Första integern är ett user ID som körs genom funktionen intval bara för att vara säkra på att det kommer att bli ett heltal vad det lider. Det andra argumentet, den andra i-bokstaven, bindar jag genom att hämta ut kategorin som även den är en integer. Så, jag lämnade två stycken frågetecken här. Det är det första frågetecknet och det är det andra frågetecknet. De här matchas mot de här. Första frågetecknet och andra frågetecknet. Och de matchas i sin tur mot första frågetecknet och andra frågetecknet. På det sättet så kan jag då knyta eller binda de här parametrarna som två stycken integers mot min SQL-fråga. När jag har bindat de där parametrarna, då kan jag exekuta min förfrågan. När jag har exekutat förfrågan kan jag binda mitt resultat
till vad det nu var jag ville ha och skriva ut det där. Med hjälp av att binda dessa prepared statements så har jag gjort mig av med all problematik som har med SQL injections att göra. Du får helt sonika ingen möjlighet att kunna göra en SQL injections om motorn bakom använder sig av prepared statements. Idag så använder sig de absolut flesta bra system av just prepared statements. Det är en väldigt stor del av webbsajter av dynamisk natur som använder sig utav POP naturligtvis. Andra verktyg som om du gör i .NET exempelvis, de har sin motsvarighet till hur man gör prepared statements. Jag tog ett POP-exempel för det är tämligen vanligt att ni stöter på det. Så det vi gör är helt enkelt det att vi tar och låter parametrarna som ska in i våran SQL-sats vara frågetecken. Och de där parametrarna behandlar vi på ett speciellt sätt så att säga. Och det gör att vi i slutändan inte kan råka ut för någon SQL-injection-attack. Bra va? Tack.